Välkommen, välkommen. Tack. Jag kastar in dig direkt bara som kameraman. Christian här. Vi får äntligen en liten paus ifrån spridarproblemen med E91. För faktiskt har jag hoppat lite till min andra bil, till M4. Jag har köpt fälgar. Och det är lite av en dröm att köpa just de här. För jag har alltid sneglat på modellerna och tyckte att de var helt stört feta. Egentligen alla modeller. Och utan att avslöja vilken specifik modell det är, så är de... Det är från Lars K. Här i Falun. Så att det är dit vi är på väg. Han hade en uppsättning kvar till min M4. Och ja, prislappen passade och allting passade, så att... Med lite påhetsning av Lukas och Tobias och massa andra, så ja, blir de här. Så vi ses där uppe. 22 tums. Den är riktigt jävla fet. Ja, undrar hur breda de här fälgarna är. Ja, välkommen till Lars K Design. Det är helt sjukt. Wow. Vilken är roligast att köra då? Ja, de har väl lite mer skärm och hårda om man säger så. GTR går ju bättre, för den höjer på 1400 hästar. 1400? Men å andra sidan väger den mycket mer också, så det blir ju inte riktigt samma sak. Så Lamborghini, det är ju mer som går. Ja. Och den går ju inte dåligt. Den heller, någon typ 200 på 8,9, så det är ju ganska bra för att vara en standardbil. Ja. Ja, fy fan vad häftigt. GTR kanske gör samma på, ja, runt 6 gram. Ja, fan, det är ju så att man blir yrslig när man kör. Jo, man liksom vänjer sig inte riktigt med effekten. Nej. Den går så väldigt långsamt. Ja. Fy fan vad stört. Vad är det, etanol det här eller? Ja, det är etanol. Ja. Fy fan. Det är helt galet. Men alltså Adam, du måste kolla på den här. Fy fan vad fränt. Forged carbon. Ja. Åh herregud. Det är en helt annan nivå. Det här är något annat än vad vi kör. Ja men skojar du. Man tycker att vi har roliga bilar och så kommer man hit. Det är smäll på fingrarna direkt. Ner på jorden igen. Ja, exakt. En hel vägg med Bahama och det är Ferrada där. Åh, jävlar. Vilka Ferradas nya fälgar som är längst ut. Där gillar jag också. Ja, de där rackarna, de är intresserade. De har inte sålt så jävla bra än, men så är det alltid när det kommer nya modeller. Ja. Då ser i princip första året har vi sett. Ja. Sen året efter, då börjar det liksom bli. Och sen året efter det, då blir det ännu mer. Ja. Så det är som att liksom folk måste se färdigarna. Vänja sig på något sätt. Ja, liksom. Precis. Men så är det väl kanske. Med nya bilmodeller också, man ser en ny bilmodell, det är fy fan vad ful den var typ. Ja. Men sen växer den på sig, ja, men precis. I alla fall liksom, med tiden. Och här har vi dem då. Precis. Vad är det här för bredd på den som hänger där uppe? Den är 11,5. Ja, så den är lite bredare ändå då? Ja, precis. Oh, jävlar vad häftigt. Jag skulle nog inte rekommendera att du har något bredare än 275er bak på de där färdigarna. Ah, okej. Okay. Annars, det finns risk att det kan bli tajt. För jag har ju, jag kör ju original, det är ju competition, så jag har 20 tum. Mm. Nu har jag 265 fram 30 och 285 bak 30. Ja, men det där är också väldigt olika vad det är för däck. Vilket märke det är på däcken. Okej. Okay. Det är en enorm skillnad. Ja. Mellan däck och däck. Till exempel så är Goodyear som
2,55 är bredare än Pirelli. Aha. Som är 2,85. Åh jävlar. Ja, det var ju ingen bra, för jag har Goodyear. Du har Goodyear. Ja. De är oftast är de skitbreda. Det är ju inte allt för jävla tjock, så nej. Dra inte för hårt när du drar åt, utan ja, dra gärna med moment så hårt som det är. Ja, exakt. Jag tror 140. Ja, precis. Jag menar, det håller den för alla dagar i veckan. Ja. Men jag menar, vissa, de har den här, det här skaftet och de tar i princip där de orkar. Det kanske blir 400 newton. Ja. Då finns det risk till. Ja, det förstår jag. Det är ju standard. Alltså när man mekar och sånt där. Ja, man drar ju åt så att nu sitter det liksom. Och det blir ju åt helvete för hårt. För jag vet, jag hade någon jävla Mercedes som man skulle byta hjul på från, från Gagnefen och sånt där. Och jag hade fyra spärrskaft. Alla jävla spärrskaft jag hade. Oh. Ett sånt här långt jävla dragskaft. Jag tog i allt jag hade, hände ingenting, så att få ett jävla rör på det, då gick hela jävla skaftet av. Det satt så fruktansvärt hårt att hitta på något gammalt, något ganska litet jävla skaft från Clas Ohlson, men den var så jävla tjock och så ett stort jävla rör på det där. Den höll, till sist fick jag upp på bultjäveln, men det måste ha varit... Ja, 1000 newton räcker ju inte. Det lär ju bli så att man börjar känna hur däcket lyfter från backen. Ja, visst. Det var ju något helt enormt så att man kan fastna liksom. Ja, men du, stort tack Lars för en kanonbil. Ja, precis. Och kul att få se lite här inne också. Exakt. Vilket jävla showroom du har. Jag har inte den allra bästa ordningen på tillfället. Men det är så när man håller på. Ja, men så är det ju. Och de här bilarna ser man ju inte till vardags heller. Så nej, jag åker inte i dem alls så mycket så. Ja, tråkigt. Jag börjar lyfta då. Och här också. Jaha. Den ja. Det vore väl snart att haft den här typ lite mer tömd. Exakt. Men du vet, det här med planering, sånt håller inte jag på. Nej. Jag vill tro att jag planerar. Så är du bättre på den fronten än vad jag är. Jättebra. Ja, men skitbra. Då hörs vi. Ha det gott. Hej. Fattas väl bara att jag sopar i kull här sista. Ja, för fan. Pappa fäller. Allt vad det är. Inga problem. Hur mycket plats som helst. Gissa vad jag har i bilen. Fälgar. Ja. Har du hämtat dem? Ja. Woo! Det här är alltså framfälgen. Framfälgarna 9 tum och bakfälgen är 10,5. Inte jättedjup, men bra för att vara en framfälg. Så som sagt, Ferrada FR2, 10,5 bak, 9 fram, 20 tum. Får vi se vilka däck som jag ska ha på de här. Nästa fundering är om jag ska lägga på något form av lackskydd på insida och utsida av fälgarna. Ni som följer mig, är det någonting ni brukar göra när ni köper nya fälgar? Och framförallt, hjälper det någonting? Nu längtar jag ännu mer tills jag ska ta ut M4. Jag tror att det kommer bli riktigt bra.